morgon! Nu sitter jag i bilen, äntligen på väg. Som jag berättade igår så ska jag till Stockholm idag på ett makeup store event och träffa lite vänner. Och det ska bli så himla skönt att komma iväg lite grann, träffa lite kompisar. Det ska verkligen bli superkul. Men jag är så himla trött nu. Alltså, jag tror att jag somnade runt 1:30 igår och gick upp klockan 5:45. Alltså efter att jag hade avslutat vloggen igår så fick jag panik över mitt hår för att det var så himla gult och orange och det var så hemskt. Så att jag handdukstorkade håret lite grann och sen så hade jag i ännu mer silverschampo och lät det sitta i superlänge. Och så började jag till ett annat märke, så jag började till Maria Nila silverschampo och då tog det. Så jag lät det sitta i jättelänge och nu är det i alla fall inte, ja nu ligger solen på så nu ser det säkert orange eller gult ut ändå. Men nu är det i alla fall en bättre färg. Tyvärr lite för ljust för min smak, så att jag ska lägga i en liten så här, mer ombre utväxt färgning som jag brukar göra, en lite kallare brun färg tänkte jag. Och varför jag har så den här frisyren beror på att alltid när jag har nyduschat hår så spretar min lugg, alltså det går liksom inte att platta ner den, så jag brukar så här nåla ner den medan jag typ sover eller någonting sånt. Men jag glömde att göra det i natt, så att i morse när jag vaknade så bara bing, som två spröt typ i pannan. Så att nu har jag nålat ner min lugg så att den ska hålla sig ner eventuellt sen när jag tar bort nålarna när jag kommer fram till Stockholm. Och jag ser ut som någon ur Sagan om ringen. Vet ni vem jag syftar på? Jag sa det till Oscar i morse, jag bara Oscar, alltså jag är jättedålig på namn och skådespelare. Så jag bara, Oscar, jag ser ut som någon i Sagan om ringen. Vem är det? Han bara, Gandalf. Jag bara, nej. Vadå Gandalf? Ser ut som en gammal gubbe. Jag menar ju Legolas. Hallå? Ser ni inte det? Och tyvärr så är Caroline som jag skulle åka med från Karlstad sjuk. Så jag ska åka själv hela vägen. Jag har ingen aning vart jag är någonstans just nu. Jag bara stannade vid första affären jag såg. Okej. Okay. Jag är utanför Örebro tror jag. Eller så är det här Örebro. Jag är lite osäker. Men jag har precis varit inne och handlat på City Gross. En hel påse med grejer som jag tänkte ta med och ge till Mattias och Jonathan. För att vi ska mysa där ikväll. Så jag köpte, på Systemet tycker jag köpte en vin. Köpte jag naturgodis. Och lösgodis. Så köpte jag massa grejer till ostbricka. Jag älskar ostbricka. Så jag köpte två stycken såna här mjukoster typ. Och så köpte jag en liten sån här med flera stycken olika ostar i. Och sen så köpte jag massa kex till det. Och sen så fick jag reda på att jag inte tycker om ostbricka. Vem tycker inte om ostbricka? Så då köpte jag ostbågar till han. Så får han ost i alla fall. Nå lite godis härifrån. Mattias säger att jag är typ framme. Ja, jag tror att jag är framme om typ 4 minuter. Eller något. Jag kan ju köra vilse nu den sista biten. Och nu ser jag målflaggan på kartan. Hej! Sväng höger. Okej. Okay. Är det här? Okej, jag svänger. Jag körde fel tror jag. Ja, jag körde fel. 2 minuter kvar och jag kör fel. Hur lyckas man? Det är långt i nyss förbi tempo, så det är ganska nära. Om jag körde fel. Mattias, vart bor du? Efter 300 meter. Sväng höger. Igen? Höger. Sväng höger. Oj, jag är så kissnödig nu. Nu ni. 2 minuter. Det har varit 2 minuter. Flera minuter nu. Sväng höger. Här! Sedan, sväng här. Vänster. Okej. Det var fel. Sväng vänster. Sedan, sväng vänster. Jag litar inte på dig längre. Sedan, ligger destinationen till vänster. Hej! Hej! Är du rörig? Ja, det är jag själv. Ja. Hallå! Hej! Ja, jag smakar gott. Ska visa ditt sminkrum. Duett.
stökiga. Är det här the magic happens? Eller? Makeup magic. Oh. Jesus. Ah. Så kan det vara. Mattias, berätta vad du gör för någonting. Oj, just det, den tråd i munnen, det kanske inte går så bra. Trådar. Ja. Det är skitbra. Om vi len som en bebisskärt skulle jag precis säga. Nu är vi på väg in. Här är min personliga guide. Jag hittar ingenstans här. Vad vackra. Två blondis från Dalarna. I Stockholm. Jag skulle ha haft en sån här selfie stick. Ja, men den lilla grejen. Hej. Han måste klä på sig. Nu är visningen slut. Jävlar, det blir Fridays. Nu ska jag äta mat. Sådär tjockt. Jag bara kör på. Alltså jag. Din näsa, det ser ut som du droppar sig. Smart. Ja men du.
Det var faktiskt den smartaste idén idag. Ja. Har du haft många idéer eller? Nej. Vad har du lurat på mig? Jag har fortfarande en jävla böld där. Böld? Jag förstår inte vad du pratar om. Nej, varför du har senat i facet? Vadå bölder? Ja, nu avslutar vi kvällen med en guldmask. Och mögelmask. Och vad sa du då? Och mögelmask. Och guld och mögelmask, tydligen. Så... Nu kan jag dra av den. Hallå, nu är det faktiskt jag som bloggar här. Jag ser du väl? Här får man vänta på sin tur. Här har vi mögelkillen. Jag skulle bara säga tack för att ni tittade idag och så ses vi imorgon igen. Hejdå!